I franska Grand Est har lokala spannmåls- och sockerbetsodlare gått samman i ett lantbrukskooperativ för att omvandla en missgynnad landsbygdsregion till ett industriellt centrum för lantbruksforskning. I Bassancourt-Beaumarc bearbetas varje år 1 miljon ton spannmål och 2,5 miljoner ton sockerbetor för att producera en ekologisk och cirkulär ekonomi. Receptet för deras framgång är en affärsmodell som är inspirerad av ett smidigt samarbete och samverkan mellan olika viktiga samarbetspartners. Tillsammans skapar de ett industriellt ekosystem där alla drar nytta av varandra. Låt oss ta säden som ett exempel. Efter skörden levereras den till ADM Chamtour, där den bearbetas för att bli djurfoder, kosmetiska produkter och lim. De lösliga komponenterna i säden skickas till Cristanol och där produceras etanol. Denna process producerar CO2, som i sin tur fångas in och komprimeras av den franska gaskoncernen Air Liquide för att tillsättas i drycker som innehåller gas. Denna ekonomiska optimering är även miljövänlig, då det är restprodukter som får ett nytt användningsområde. Förutom de olika produktionsanläggningarna finns det också två forskningsanläggningar i Bassancourt-Beaumarc. ARD, Agroindustriell forskning och utveckling, och CEBB, Europeiskt centrum för ekoekonomi och teknik. Här letar forskarna efter nya tillverkningsprocesser, vilka senare kan komma att användas av den lokala industrin. Denna forskningsstrategi är en viktig aktivitet för de ekologiska industri- och lantbruksanläggningarna. De befintliga metoderna revideras och förbättras ständigt. Men nya processer utvecklas också för att optimera värdekedjan. En av dem som gynnats av denna forskning är Projet Futurol, ett lokalt nystartat företag som producerar ekologisk etanol baserad på växtcellulosa. Chivaudan Active Beauty är ett annat företag som har kunnat omvandla den lokala forskningen till kapital. Med en marknadsandel på 25% är företaget den största globala arom- och dofttillverkaren. Fyra viktiga faktorer har lett Bassancourt-Beaumarc till framgång. För det första, jordbrukarnas engagemang i kooperativen. För det andra, en av deras principer, samarbete. Biprodukter utbyts i en industriell flödesprocess. För det tredje stärker integrationen av forsknings- och tillverkningsprocesser den lokala industrin, vilket leder till en hållbar tillväxt i regionen. Slutligen, och för det fjärde, så finns det en stark och konstant relation med de lokala myndigheterna, vilka är med och samfinansierar universitetet. Detta har gjort Bassancourt-Beaumarc till ett agroindustriellt komplex och innovationscenter med mer än 1200 direkta och cirka 1000 indirekta jobb. Ett bra exempel i Europa på hur regionala företag kan arbeta tillsammans för att dra nytta av varandra.